har nog sällan varit så nervös. Det är ju så mycket pengar om det går fel. Så är bilen för hög så vi kommer inte in på verkstaden så de får stå på utsidan också. Sen kanske inte det blir exakt som jag hade planerat. Men det är ju en erfarenhet rikare då och någonting. Och sen vet ni vad det bästa är med allting. Det är att man kan be om hjälp. Hjälp! Så får man det. Jag är helt övertygad om det. Och om man nu ångrar sig då. Man har sålt sitt hus, man har tagit tag i sin dröm. Vad ska man göra då? Och man vill inte. Då har jag ett annat bra ord som ni kan få ut av mig, som inte heller är mitt ord. Då ombestämmer man sig. Det är inte negativt, utan nu har jag prövat. Nu ombestämmer jag mig. Nu vill jag bo högst upp på ett berg eller något. Och inte ha jul på mitt boende. Hej farmors hjärta. Det är iskallt ute. Det är 19 november och jag har fortfarande inte fått träffa dig. Men nu är jag på väg, nu är jag i porten där du bor. Och nu ska jag gå upp för alla trapporna och få träffa dig för första gången. Alltså du anar inte vad jag längtar efter det här. Du är så välkommen, du är så efterlängtad. Lilla, lilla hjärtat. Nu. Här är min kompis, ska vi se. Och här är porten. Ja, nu går vi. Hej och varmt välkomna till en ny video. Det ni precis har sett, det var tillbakablick på det året som har gått. Det år jag var 63 år. Det värsta som hände var ju när jag tankade fel, mitt eget fel. Det var väldigt nervöst, men det löste sig. Sen det bästa som hände var så många saker. Det var ju framförallt, först och främst att jag blev farmor som kom i november. Men däremellan så var det ju mitt boksläpp, min releaseparty. På husbilsträffen, jag var på TV4, jag var på husbilsmässan och fick föreläsa. Alltså det hände så många helt fantastiska grejer förra året. Mitt 63:e år på denna jord som lär bli svårt att toppa. Och varför sitter jag och tänker på detta då? Jo, för igår fyllde jag 64 år. Och så det fick mig att fundera på hur det här året har varit och hur det kommer bli i det här året som väntar framåt här nu. Som jag sa, det kommer bli jättesvårt att toppa alla de där fantastiska grejerna. Men jag är så tacksam att jag fick uppleva det. Det är verkligen inte alla som får uppleva så. Mycket fantastiskt roliga grejer. Och jag vet att jag är lyckligt lottad. Och jag är tacksam. Tacksam, tacksam. Men. Igår la jag upp på Instagram. Att jag fyllde år. Att jag firar min födelsedag. Och det är nytt för mig. Jag tror aldrig jag har sagt på Instagram. Eller på något ställe. Idag fyller jag år. För att det har verkligen inte varit någonting jag har tyckt varit roligt. Jag har haft jättesvårt för att acceptera att jag blir ett år äldre. Jag vet att alternativet är
att man inte firar sin födelsedag. Men i min hjärna så har inte det trängt in, utan det som har trängt in, det är att jag blir äldre. Och det är någonting som jag har, alltså jag försökte sätta hälarna i marken och bromsa. Jag vet inte varför det är så, men jag har inte sett fram emot att bli äldre överhuvudtaget. Jag tror att det skrämmer mig. Jag har varit rädd för att inte fortsätta att vara nyfiken. För att fortsätta att inte, liksom att det ska bli så att jag inte orkar. Ja, det har varit så mycket som har skrämt mig med det här att bli äldre. Men på något myskovis så har jag nu kommit till någon slags acceptans av att jag blir äldre. Jag kan inte göra någonting åt det, och det har jag vetat hela tiden. Jag vet inför att jag skulle fylla 50. Alltså vad jag tyckte det var vedervärdigt. Jag försökte på alla sätt och vis undvika att fira det, att uppmärksamma det. Det var ingenting jag hade längtat efter alls. Men det gick inte. Det blev ändå något slags firande tack vare min bror och min svägerska. De tyckte absolut att jag skulle fira, så de ordnade en fest åt mig. Jättekul fest. Det var alla gamla vänner och sådär. Men jag ville inte. Och jag har inte velat bli äldre något av de här åren. Men i år har någonting hänt. Det här 63:e året. Där jag har hittat den där acceptansen. Kanske beror det på att det har varit så mycket roliga saker. Kanske beror det på att jag har blivit farmor. Men jag tror också att det beror på att jag har tyvärr upplevt alldeles för många gånger att jag har i min omgivning, alltså det är inte sådär att det är nära vänner eller släktingar eller sådär, men alltså jag har stött på så många exempel det här året av de som inte fick fylla år en gång till. Det hände saker som gjorde att de helt enkelt inte lever idag. Det har varit olyckor, det har varit sjukdomar, det har varit alla möjliga olika saker. Och det har liksom fastnat lite i mig, de här ödena. Sen kanske det också beror på att jag har varit ute och föreläst flera gånger nu. Jättekul. Och då pratar jag ju om det här att inte vänta med sina drömmar. Att man ska ta tag i det och leva nu, för att man vet inte om dagen sen kommer. Så att jag står och säger det, jag menar ju det. Jag menar verkligen det. Men det har också liksom kommit in i mig också att det gäller att ta vara på varje dag. Alltså jag lever ju det livet nu. Jag har jobbat hårt för att leva ett liv utefter mina egna drömmar. Och jag lever mitt i en dröm. Alltså det händer så mycket roliga saker. Sen jag bestämde mig för det här med att starta den här YouTube-kanalen. Det har på något sätt bidragit till hur mycket som helst. Och det gjorde jag ju i och med att jag tog beslutet att på heltid bo i Lilla Fina. Det var ju då jag bestämde mig för att starta med YouTube-kanalen. Mitt liv är bara helt enormt fantastiskt. Så idag, eller igår rättare sagt då, så firade jag att jag fyllde år. Jag berättade på Instagram att jag fyller år. Jag har fått nästan 1000 gratulationshälsningar. Jag kommer aldrig kunna tacka alla dessa. Det är inne, jag orkar inte sitta. Men ni kan förstå att jag känner mig otroligt privilegierad och tacksam. Fantastiskt härligt, roligt. Så jag firade en dag. Jag ser att det är en trend nu. Många pratar, nu börjar min födelsedagsvecka.
Jag är långt därifrån att fira en hel vecka, alltså jag fyller år, men jag har i alla fall firat en dag. Jag var tillsammans med några av mina barn och mitt barnbarn. Alltså den bästa. Och få vara. Vi var ute och käka. Meningen var att vi skulle grilla och elda, men det regnade och snöade om vartannat och haglade. Så det blev en mysig ölbar eller café eller vad det heter, men jättegod mat. Och sen gick vi på ett konditori och ett tårta. Så det blev hur bra som helst. Så för första gången på mina 64 år då, så har jag verkligen omfamnat att jag har blivit, att jag fick chansen att fylla 64. Och det är lite kul att titta tillbaka på vad som har varit, men också vad som är framåt. Alltså det är ett oskrivet blad. Jag vet inte så mycket vad som kommer hända. Jag vet närmaste dagarna så är det så att jag, ni som har hängt med på Instagram vet att jag har något tickande ljud, eller vad man säger, lite vibrerande skakningar vid när jag går på tomgång med lilla fina. Vi har försökt att hitta felet, men Farouk begrep inte riktigt. Han har undersökt allt han kan. Så imorgon måndag så ska jag, tack med hjälp av min bror som har en annan bilverkstad som har lite mer möjligheter att undersöka, ska vi se om vad det kan vara för någonting. Jag håller tummar att det går att åtgärda på ett enkelt sätt. För att i början på maj här, runt 7 maj någonting, 10, jag vet inte riktigt, så tänker jag åka söderut. Jag ska ge mig iväg minst en månad, hoppeligen innan det blir allt för varmt nere i södra Europa. Jag ska åka ner till södra Frankrike och sen har jag det så lyxigt att min ena dotter kommer flyga ner till Nice. Och sen kommer hon åka med mig i 2 veckor. Vi ska vara där i södra Frankrike, vi ska åka till norra Italien och till Österrike innan jag släpper av henne igen 2 veckor senare. Och vi ska även i Nice, eller runt där, vi har inte bestämt riktigt, kommer mitt barnbarn med hennes mamma och pappa. Så vi ska hänga där nere tillsammans någon dag. Alltså, så kul! Och då måste jag ju komma ner, jag måste kunna lita på lilla fina. Så håll nu tummarna att det är något enkelt, eller inget att bry sig om, eller enkelt att fixa. Och att det inte kostar så mycket så att jag inte kommer iväg. Men jag tänker, allt löser sig, allt löser sig. Det gäller att inte deppa ihop eller oroa sig innan man vet vad det är. Och så får jag lösa det sen. Så det är mina närmaste planer. Sommaren vet jag inte så mycket om det. Jag vet att jag ska en vecka ungefär, 4-5 dagar i alla fall, göra en liten turné i Bohuslän tillsammans med en deckarförfattare, Jeanette Bergenstam. Ser vi framåt. Vi har inte kommit så långt i planeringen än, men det ska bli i alla fall någon gång i sommar. Och sen vet jag att vi ska ha husbilsträff i slutet på augusti. Jag ska få komma till husbilsmässan i Jönköping i september och hålla föreläsningar. Det ser jag fram emot. Ja, men jag tycker inte tänka så långt framåt. Alltså nu ska jag ju njuta av att det är sommarväntande. Idag skiner solen här i Göteborg. Det är verkligen aprilväder, så man vet inte från minut till minut vilket väder vi har. Kallt som 17 är det i alla fall. Det är ingen sommarvärme ännu. Bara typ 5 grader eller någonting. Ja, vad vill jag med den här videon nu då? Jag vill säga att jag är stolt över mig själv, att jag idag har kommit till en acceptans att jag faktiskt kan säga jag fyller år. Det är stort för mig som har kämpat emot detta i så många år. Med tanke på de jag har träffat eller stött på som inte finns bland oss längre, så vill jag än en gång uppmana
inspirera, alltså göra vad jag kan för att man ska inte vänta på dagen sen som kanske aldrig kommer. Innan jag avslutar den här videon så ska jag visa lite från min födelsedagsvecka då. Jag tog mig i kragen och städade lilla fina. Det är verkligen något jag inte tycker är kul, men det var helt nödvändigt efter en hel vinter när jag bara hjälpligt kunnat städa. Så när jag var och hälsade på hos Farouk så passade jag på att låna hans dammsugare och grejer. Och så städade jag. Varken Malenki, som ni kommer se, eller jag tyckte det var så himla kul. Men nu är det gjort. Så att vi avslutar med lite bilder därifrån. Men innan det så säger jag tack för att du har tittat. Ge mig jättegärna en tumme upp. Skriv en kommentar. Och prenumererar du ännu inte så vet ni, jag blir super glad om du gör det. Så gå ut i livet och fira att du fyller år, säger jag som aldrig har vågat det innan. Men nu vill jag sprida det att jag har vågat. Ha det så gott. Hej då! Nu ska vi dammsuga. Jag gillar inte att städa. Åh, vad det är jobbigt att städa. Och husbilar är verkligen inte byggda för att enkelt kunna städa. Det är tusen och en konstiga små hål och fack och grejs och hit och dit och försöka få rent. Jag passar på nu, det är någorlunda fint väder ute, det regnar inte och jag kan ha öppet. Och jag är hos Farouk så då kan jag låna hans dammsugare och sådär. Så att nu har jag på. Klockan är väl 2. Vad är det Malenki? Jag kommer. Malenki är bunden där ute. Vi har bara ätit lite lunch nu. Så vi har på. Alltså det är så jobbigt. Jag vill inte. Och det är inte ofta jag städar. Och det kanske är därför. Men det går ju inte på vintern. Jag kan inte öppna upp så här. Men nu ska jag visa lite hur fint jag har det. Här har jag dammsugit. Det är 1000 grejer att ta reda på. Men snart ska det väl bli. Här har jag tagit undan bordet så att jag kommer in under överallt. Alltså det finns 1000 såna här grejer bakom där som ska dammsugas. Alla dessa liksom lister och hål och grejer. Här uppe har jag den här hyllan. Nu har jag tagit ut allting och tvättat det. Och fått tillbaka grejerna. Dynorna har jag tagit ut. Jag dammsuger. Och jag har tvättat jättenoga på toaletten. Eller så noga det går. För det är så svårt att få ordentligt rent. För det är så mycket sådana här liksom fack och grejer och smalt här bakom. Det är hopplöst liksom. Men nu har jag fått städa riktigt ordentligt här. För jag har nämligen fel på spolningen. Det går inte att spola. Så jag passar på nu när jag svarar upp för att se om han får ordning det. Ja. Här ute är Malenki och tugga på någon pinne. Du kan få ett ben här istället Malenki. Vill du ha ett ben? Ja. Kan du få ett ben att tugga på? Ja. Vill du ha det? Vill du ha det? Åh, hej! Har ni sett vad grejer? Och jag passar på att tvätta inne där med så här alla mina skynken och grejer. Det här inne det är så vansinnigt svårt att städa också. Det är, alltså...
alla de här ner här igenom. Alltså hur ska man få rent? Det är hopplöst. Många säger att det är så skönt när det är gjort. Ja, det är det väl. Men det är för jobbigt helt enkelt. Jag tycker det är superjobbigt. Alltså här har jag också dammsugit nu massor. Och inne i bilen, alltså här i kytten. Att komma in och dammsuga bakom här och tvätta och uppe alla de här. Och under, överallt. Den där korgen där. Alltså den går inte att ta loss, så får man skruva loss den och så lägger sig massa skit under. Här är min grej som Farouk har gjort till mig en gång som Malenki ligger på. Ja, det ska skuras färdigt här, men jag har dammsugit i alla fall. Och då hittade jag massa grejer under säten och överallt. Alltså det är såna här. Överallt så är det så svårt att komma åt. Ja. En lättstädad husbil skulle jag tycka var bra om någon uppfann. Utan alla dessa små hål och grejer överallt. Nej, nu ska jag inte prokrastinera. Heter det så? Prokrastinera. Genom att gå här och prata med kameran. För jag måste bli färdig. Ja. Fast jag vill bara lägga mig och dra något gammalt över huvudet.